spelar vi den direkt. Ja, det var första tagningen där. Ja, 100%. Så här är det. Det är vårt sista avsnitt av Vampodden. För Twilight i alla fall. För Twilight. Just nu har vi inte bestämt att vi ska fortsätta läsa några böcker. Men tycker ni om det, likar ni och allting sånt, så vi ser att ni faktiskt uppskattar det vi gör. Ja, om ni gillar vad på det så gör vi, fortsätter vi gärna. Precis, då fortsätter vi. Men just nu är det inte på vår prioritetslista. Nej. Så vill ni ha mer, vi kan jättegärna göra det. Bara kommentera. Mm. Mm. Så det här är en liten wrap för Midnight och för Twilight. Ja, så lite review också. Så ni måste inte ha kollat på alla avsnitt för att kolla på det här. Precis. Ja, ni kan kolla på den här först om ni vill, om ni inte är säkra på att ni vill lyssna på hela podden. Så får ni se lite vad vi tycker och vad vi har tagit upp under den här resan. Precis. Så lite bara, alltså slutgiltiga tankar. Vi har haft ett tag att tänka sedan vi läste klart böckerna, men också bara wrap upp det vi har pratat om tidigare. Ja, det första då som vi vill ta upp, som har varit mest centralt i hela våra diskussioner och allting. Vi läste de här böckerna när vi var 12, 13, 14 som senast liksom. Den sista boken kom, eller sista filmen kom. Ja, då var jag fortfarande obsessed med det, men jag läste den första gången när jag var typ 11. Ja, jag kanske läste när jag var 12. Och nu då, när man har läst dem igen och läst dem i mötsan, de är så jävla mycket mer sexistiska än vad man trodde. Ja, gud ja. Yeah. Super sexistiska. Hela hur hon har skrivit det. Och då tänkte man ändå så här att okej, det här var 20 år sedan första boken kom ut. Man får tänka, det var en annan tid, sådär, bla bla bla. Men, då tänkte vi ändå att ja, men Bimetsen, kommer hon förklara saker? Hon kommer rätta sina misstag? Nej. Det gör det bara värre. Ja, hon har gjort saker värre. Typ. Eller jämlik liksom. Ja, och en grej som jag tänkte på väldigt mycket är, och vi har pratat om innan, är hur man får sån extremt negativ bild av både Rosalie och Jessica i Midnight. Ja. Och innan så hade man inte den supernegativa bilden. De kanske var lite irriterande, men de var karaktärer. Edward läser Jessicas tankar och de är bara helt förfärliga tankar. Mm. Och Rosalie också är så dryg och bara kan inte uppskatta någon annan än sig själv. Och jag bara, ah, men jättebra, tack. Nu fick vi ytterligare två kvinnliga karaktärer att hata liksom. Precis. Och Bella var redan tråkig liksom. Visst, det blev lite bättre med att man fick veta lite personlighetsdrag och lite saker hon gillade. I Midnight. Ja. Men hon är fortfarande väldigt tråkig karaktär. Och de här två kvinnliga karaktärerna blev bara hatade på. Men de blev förstörda liksom. Ja, helt förstörda. Och de var ändå två karaktärer jag gillade. Mm. Jag gillade dem för deras, alltså jag gillade dem även med sina negativa sidor. Men nu har de negativa sidorna totalt tagit över. Ja. Som tur var ju mitt minne från Twilight starkast. Ja, samma. Så att jag ignorerar Midnight. Men ja. Sen det jag också verkligen har alltså, insett nu efter att ha läst dem efter så många år är hur verkligen Twilight handlar om Edward. Fast den är ur Bellas perspektiv, den handlar inte om henne, den handlar om honom. Ja. Och det är därför mina exempel blir så jävla kast. För att Twilight är skriven ur Bellas perspektiv, men allting cirkulerar, kretsar kring Edward. Ja. Och sen så har de skrivit en mina exempel från hans perspektiv, men den är typ exakt likadan. Ja, precis. Det är helt värdelöst. Ja, och så även om visst, om hon nu inte har förmågan att skriva osexistisk, så är ju inte Midnight heller särskilt bra. Det är inget så här väldigt få nya juicy detaljer man får. Mm. Det är ingenting som lockar mig alls att läsa nästa hon skriver. Nej. För att Midnight gav mig i princip ingenting. Jag klarade mig bättre innan den fanns. Mm. Tyvärr, om hon kommer ut med New Moon fast ny, kommer vi läsa den. Vi kommer också vara så jävla smart att vi läser den samtidigt som vi läser New Moon. Även om det som jag har stort högst upp på min lista, läs aldrig Midnight och Twilight tillsammans. Nej, för det bara... Och gör det inte, det är så dåligt. Så dåligt, alltså du bara wastear din egen tid. Ja. För om du har läst Twilight innan, du minns ungefär vad som hände. Mm. Och när du läser Midnight så är det exakt samma sak. Fast med några pytte små detaljer som har ändrats. Ja. Som vi inte får se i Twilight då. Eller så är det bara att han säger... Ah, jag kände mig trött. Och i Twilight säger det, han kände sig trött. Nej, men alltså. Ja, men det pratar så mycket om det att det är ju inte, det är aldrig så att de misstolkar situationen och tolkar den på olika sätt. För det tänkte jag, det är viktigt att läsa. Utan hon tänker, jag känner mig trött. Han tänker, hon ser ut som att hon känner sig trött. Mm. Hela tiden. Mm. Skillnaden är inte tillräckligt stor, som sagt, i Twilight och Midnight. Det är väldigt lik. Och liksom, som sagt, han... beskriver hennes tankar, han beskriver hennes känslor, handlingar, precis som hon själv gör i sitt eget perspektiv i Twilight. Plus på liksom exakt samma ställen i Twilight. Så om det står typ så här, de satte sig ner vid bordet och
Och de tittade varandra i ögonen. Och sen så var det typ så här, ah, jag kände av att hon var... Eller om Bella tänker då i toalett så här, ah, jag känner av att han är lite mysterisk. Eller så här, att han är lite någonting. Och sen på exakt samma ställe, på exakt samma sätt i minnesen är det typ så här, ah, de satte sig ner vid bordet, de tittade varandra i ögonen. Ja, undrar om hon märker att jag är lite mysterisk idag. Inte så här. Han kunde ju nämna det när som helst, för det har ingenting med just nu denna sekunden gör. Nej, exakt. Overall environment. Ja. Han kunde sagt det senare, men han tänkte på det precis när hon tänkte på det. Exakt samma tid, exakt samma ställe, exakt samma sak, exakt i boken. Precis. Och det känns lite lat av Stephen Meyer att göra det. Och det blev väldigt enkelt för henne, att hon bara, jag bara ändrade. Istället för att faktiskt skriva om boken. Alltså det är så uppenbart att hon har suttit kanske tillsammans med alltså manuset för Twilight. Mm. Eller i alla fall suttit med Twilight precis bredvid sig. Mm. Bara skrivit exakt samma sak. Och sen bara någon fått lite feeling. Lagt in ett nytt typ del. Alltså en ny situation. Kanske ett nytt kapitel. Mm. Men när det är en situation som finns i Twilight. Då är det exakt likadant. Ja, det enda som är nytt är några få gånger hon lagt in en ny situation. Men annars är det exakt samma sak. Och det känns extremt lat som att hon bara har ändrat namn och tagit Twilight-manuset. Mm. Och kört rakt av. Ja. Och bara ändrat jag tänker istället för han tänker. Mm-hmm. Exakt. Det var typ det jag hade mest problem med i hela boken. Att det var väldigt lat. Att hon bara beskrivit över allting. Och så fick jag panik för vi var tvungna att läsa det två gånger. Ja. En annan grej som jag inte sett nu som är stör mig på extremt mycket också är hur dåligt skriver de är. Alltså hon är ingen bra författare. Hon använder samma ord hela tiden. Alltså chuckled, dryly, hela tiden. Och även så här när hon försöker typ gestalta grejer så gör hon det så extremt dåligt att jag bara så här, det är bättre om hon inte hade försökt att gestalta utan bara skriva så här he smiled istället för att försöka lägga in någonting om beskriva hur han smiled, för det blir bara så fjantigt. Typ he chuckled darkly. Ja. Jag bara, vad fan menas ens? Nej, det håller helt med. Alltså det är ingen talang vi har. Nej. Utan det råkade bli populärt. Ja, verkligen. Det råkade vara lite småsexig historia typ. Ja. Och så bara blev det en Niagarafall av hela, bara, alla bara tog det och så bara föll alla ner i det här jävla hålet. I Twilight då, alltså det finns väldigt, väldigt få, men alltså det är ingen bra bok för unga tjejer. Att läsa? Nej. Den är, alltså, den säger basically, du ska ge ditt liv till din man. Du ska göra allt, han blir glad, skit om du är glad. Mm. Och du ska göra allt dina föräldrar också. Ja, verkligen. Och du gladeligen offra dina tonår. Ja, precis. Det är inget sånt här, lev när du är ung och tänk på dig själv. Nej. Och så här, ingenting sånt. Och om du är lite nervös när du ska gå och träffa din kille dagen efter så drick massa hostmedicin. Så du däcka. Exakt. Det är inte heller så bra. Nej. Nej. Och sen någonting som vi också talat om, jag bara nämner igen. Det här med både Twilight och hon har inte gjort det bättre i mina sen. Hon bara slänger med ord som handicap, disabled, Men disabled kan man ändå använda. Men hon använder det, alltså disabled it, alltså ett ord. Ja. Men hon använder det som att så här, oj jag slog i tån och blev disabled. Eller typ att så här, Bella konstant så här, jag känner mig, I was depressed. Ja, typ, så för att hon är ledsen. Ja. Ja, lite nedstämd i 5 minuter. Exakt. Och det fanns en situation i boken där jag började undra, hon kanske faktiskt är deprimerad och nu börjar hon glida in i depression, men annars är det bara så här, Edward kom inte till skolan idag, jag blev depressed. Det är inte rätt sätt att använda det på. Nej, nedstämd får man säga då liksom på något sätt. Precis. På tal om att det är en dålig förebild för unga tjejer, att jag tycker ändå det är något som man behöver tänka på för att hon vet att hon skriver en bok som kommer bli labelad young adult. Och just för tjejer. Det är inte, alltså, min pojkvän läste de här när de kom ut. Men då var det innan det var töntigt typ. Mm. För killar att läsa det. Gud, du visste inte att han hade läst. Nej, han har läst dem. Jag vet några andra killar som har läst dem. Mm. Men det känns som att det var väldigt så här. Om någon annan kille i klassen fick reda på att man läste Twilight och man var kille så skulle man inte bli mobbad. Så det var väldigt så här en tjejbok. Yeah. Nej, men det finns ju alltså, så få bra, speciellt alltså, unga tjejer, förebilder för unga tjejer. Mm. Och jag tycker man behöver tänka på vad man är med. Alltså, skriv en bok, ja, men du måste tänka på hur du skriver. Men sen tror jag bara inte att man inte har förmågan att tänka så som du tänker. Nej. Men inte bara då att Bella är en karaktär som inte alls är en typ av förebild, utan hon dejtar också en jätteäcklig man som är typ 100 år äldre än henne. Mm. Och det gör det också bara, det är inte bara så att det hade varit fint med att
Bella inte är den bästa, starkaste karaktären. För det är också fint. Alla är inte det. Det är bra att man kan relatera om man tycker att man är svag. Det är helt fint. Men de romantiserar så starkt hennes relation med Edward. Och jag har haft så många rants om det här under podden. Men bara, alltså, han är ett creep som stalkar henne. Som konstant säger till henne hur hon ska känna och agera. Och alltid får henne att känna sig mindre. Och att hennes tankar och känslor inte är väl, alltså valued. Och så, bara ett exempel. Han konstant säger hela tiden till henne att hon inte har förmågan att ta hand om sig själv. Att han alltid måste vara nära henne för att hon kommer hamna i trouble annars. Och det är en äcklig kommentar. Det är en jätteäcklig kommentar. Samtidigt sitter hon och skrattar åt henne när hon blir rädd för att han kör för snabbt. Ja. Alltså det är douchebag stämpel rakt i pannan. Och det här läser unga tjejer. Och alltså folk läser det här och tycker att Edward är en stand-up guy. Ja, och tänker att det är verklighet. Att alltså så här, ja, men det är okej att bli behandlad så. Bra. För det blir normalt. Ja, precis. Och i Midnight Sun så tycker jag att man fick så mycket. Hon hade kunnat justify en del att han var mer av ett monster än vad han... Att hans Bella mörka sidor tog över. Och det var därför han sa som han sa. Men han ursäktade sig inte för det här. Bla bla bla. Hon kunde gjort det så bra. Hon kunde rättat allting. För grejen är, som vi tidigare sagt, fansen har ju redan kommenterat på vissa av de här grejerna i Twilight. Att det här är inte okej. Ja, precis. Hon kan bara läsa vad de har skrivit. Alltså, ordna det. Det är hon måste komma på egna grejer. Hon hade inte behövt, alltså hon hade bara kunnat ta fanfics och bara plocka ihop dem till en bok. Hon hade inte gjort någonting själv. Nej. Så att, Nej, men någonting som vi har pratat om också som jag insåg när vi läste var att först och främst, Bella är inte smart, Edward är inte smart. Men sen inte den här karaktären här. Boken är smart, vilket jag tycker då reflekterar väldigt starkt på författarens intellekt. No offense. Men om ingen karaktär är smart, då är det inte bara karaktärens fel. För det är också så att Edward beskrivs av Bella som smart och Bella beskrivs av Edward som smart när de agerar på vissa sätt som inte är smart. Och till exempel då i slutet att de får, alltså de, det är deras eget fel att de blir jagade av James runt hela landet för att de inte är smarta och har en bättre plan än bara fighta ut det direkt. Och det gör att jag tycker att det är så många plot holes som jag inte tänkt mycket på innan. För det finns så många lösningar och jag tror inte, jag köper inte att en familj av vampyrer som har levt jättelänge och gått igenom mycket som helst och de är liksom 7 stycken inte kommer på, har förmågan att komma på med en bättre plan. Ja, jag håller helt med dig. Ja, men hela ens tanke om Twilight har typ ändrats också. Så här, det är inte bara att minnesen är dålig eller är, men hela Twilight har typ tryckts ner. För man bara, med det, och sen när man läser en om, man bara, alltså varför gjorde de inte så? Eller så här, hallå, här kan du ner på. Eller bara, det är så dumt, det är så dumt. Ja, för innan har man inte, jag har inte läst dem på flera år nu. Nej. Och då var det ändå så här, okej, om jag verkligen tänker på den situationen, då borde det finnas ett smart sätt att göra det. Men det förklarar säkert i boken. Nu vet man att det inte förklaras i boken. Ja, det är så puckat. Så puckat. Okej, så här är det. Min Atsan, hon har skrivit den som en hel jävla bok. Och jag orkar inte. Kanske bara för att vi läste båda samtidigt. Men det hade räckt för henne att skriva den som en komplementbok. Alltså den komplementerar Twilight. Ja. Alltså boken kunde varit på 100-150 sidor istället för de här 500 eller vad 400-500 det var. Alltså då, det räckte. Ta bort allting som är exakt samma. Ja. Och lägg till så här andra grejer. Kapitlen kan bara vara på några sidor om det är så. Men vi fattar. Då kan man läsa Twilight samtidigt som man läser Mina om man vill. Eller bara läsa det för att bara, aha, det var så Edward tänkte. Istället för att behöva traggla sig igenom hela boken. Ja, och även om man vill att man ska kunna ha den så självständigt att man ska kunna läsa den utan att behöva läsa Twilight. Då kan man förklara det väldigt snabbt. Ja. För att också Midnight Sun tar alla scener i Twilight och gör dem längre. Längre. Typ baseballscenen var ju typ 3-4 sidor i Twilight. Det var ju typ ett helt kapitel och bara så här. Rosalie sprang, hon slog ett slag. Emmett hoppade på henne. Och alltså, Jag bara känner att nej. Nej. Nej tack, nej tack. Nej. Det är bra. Men i allmänhet, som ett Twilight-fan från förr i tiden, så var det ändå kul att läsa den. Alltså, det var roligt. Alltså, det var värt. Men den bidrog inte med supermycket i mitt liv. Så här. Men jag kände att jag kan inte gå i mitt liv utan att läsa den när jag har varit en så här stor Twilight-fan när jag var yngre. Det går bara inte. Så att Det var värt det. Ja, och jag, jag tycker fortfarande att det var lite kul. Ja. Och jag tycker det, nu är det snarare inte så att jag går runt och pussar på Edward. Nej. Det gjorde jag inte innan heller. Men det är inte så att jag går runt och pussar på honom där. Men
jag kan uppskatta det för någonting som jag gillade förr. Mm. Men jag kan också nu uppskatta att inte gilla det. Mm. Jag kan liksom finna någonting roligt i att liksom så här, om man gör det så dåligt. Mm. Och det gör mig inte ledsen. Andra saker jag gillade när jag var liten, om jag hade insett att det var... typ att Pippi Långstrump var skitdålig, då hade det gjort mig ledsen. Men det här är bara, det var inte kul. Men, eller, nej. Det var inte bra. Nej, men det är fine. Och jag är okej med det. En grej jag har tänkt på, också det här med att det inte är bra influens på unga tjejer, är att, som tur är, tror jag att jag läste de här böckerna när jag var så pass liten att jag typ hade ganska lång tid på mig sedan jag blev tonåring att läsa andra saker som gav mig en bättre och mer realistisk bild av världen. Uh-huh. Men jag tror ändå att jag ganska ett tag hade nog ganska skev bild på relationer typ. Mm. Eller så här, inte, ja, om jag hade träffat en person som Edward hade jag inte förstått att det var en person jag inte borde ha att göra med, till exempel. Uh-huh. Mm. Så väldigt mycket negativt. Men jag har skrivit upp tre grejer som jag ändå tycker så här är bra. Mm. Mm. Det första är att vad jag gillar att Bella inte... Hon, det är inte att hon alltid tar på sig smink eller så här, fixar sig som en typ Edward. Hon kan ändå vara sig själv med Edward. Och det tycker jag är fint. Mm, det är väldigt bra. Så man inte behöver trycka på den skiten också. Nej, utan hon typ väljer fina kläder. Men det tycker jag är en helt annan grej än att stå i en timme och sminka. Så jag försöker ändra hur man ser ut. Mm. Hon, och även om hon gjorde det, alltså det är ingenting Stefan och mig lägger tid på att skriva. Alltså, hon skriver ju inte. Och antar vi att hon inte har smink på sig. Men... Ja. För det står ändå såhär, jag valde min finaste tröja. Då hade den stått bara kanske snabbt att hon sminkade sig. Men det gör det inte. Nej. Så jag tror inte hon gör det. Och hon liksom har inga, hon typ går runt i sin pyjamas med Edward. Jag hoppas att hon har haft sin lite sexuella pyjamas, men är ändå okej med att gå runt med sin lilla barnsliga pyjamas. Och det är fint att de ändå är så pass, för det är någonting att sträva i. Sträva efter i en relation. Så det är fint. Sen tycker jag också om att det nämns mycket klassiska böcker. För att Bella gillar klassiska böcker. Ja. Så den här nämns ju till Pride and Prejudice. Sen tror jag det är New Moon när hon läser Wuthering Heights och Romeo och Julia. Och de här böckerna läste jag som ett resultat av att Bella gillar dem. Ja. Så mycket, alltså man blev så påverkad av liten att jag ville göra allting som Bella. Och det känner jag så här, det bildade mig. Och jag är glad att jag läste dem nu, så tack vare Bella. Och sen en tredje då, personlig sak för mig själv. Att det fick mig att gilla vampyrer. Vilket fick mig att senare kolla Buffy the Vampire Slayer. Som förändrade mitt liv. Och fortfarande gör det. Så alltså, om jag inte hade blivit obsessed med Twilight, då hade jag inte sett Buffy. Och det hade varit en annan människa då. Mm. Ja, så tack ändå. Jag har också varit väldigt obsessed med just vampyrer. Alltså allmänhet, alla vampyrer. Jag gillar allt från liksom Dracula till En vampyrbekännelse, lite mer modern och lite gammal. Jo, det är också klassiska böcker man började läsa och blir intresserad av. Ja. Precis. För att man läste Twilight, även om det är helt annan typ av litteratur. Ja, och sen så har ju det dragit ner mig. Jag kollade på The Vampire Diaries, jag ville kolla på True Blood. Det var väldigt mycket vampyrtema där, de åren också. Men det var väldigt men det var kul, vampyrer var spännande, du vet sådär. Inte som andra monster som bara är måste onda, utan det kan vara lite gott men också ont och så. Nej men jag gillade det, Och sen en intressant grej, på tal om att det är några fina grejer ändå som är med. Det är att i minnetan, som jag uppskattade, det är att det är nya personer som man får reda på. Eftersom han läser deras tankar så är det ändå lite nya personer man får veta hur de tänkte. Och man blir introducerad till några karaktärer som inte kommer få reda på sen är det Breaking Dawn. Precis. Så det är lite kul att det kom några nya karaktärer och att man då får veta några mer grejer. Det gillar jag, för innan var det mer så här, i Breaking Dawn bara kommer det en helt skock vampyrer och man bara, fan kommer mig ifrån? Ja. Nu förstår man att de har haft en lång relation med Edward och Caroline. Tanya och alla dem, där uppe den andra klanen och Charlotte. Charlotte och Peter. Och sen så beskriver han när de träffade Siobhan och Maggie. Ja, precis. Så det är lite nya, och det gillar jag. Det diggar jag faktiskt att de har fått in. Så, ja. Good work on that part, men inte så mycket mer. Jag har några bara så här korta notes, så här bang, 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 som jag har insett. Yes. Det första är lite längre. Bella har en kink för stenar. Va? Ja, har jag missat här? Först, Edward är en sten. Det är sant, det är sant. Mm. Ja. Sen, varenda gång hon beskriver hans ögonfärg så använder hon stenar. Stenfärger för att beskriva. Det är sant. Och när de har sin lilla så här session där de ställer frågor till varandra, så fort han frågar vilken är din favoritsten, då har hon direkt ett svar. Det är, de flesta människorna har inte ett svar när man frågar vilken är din favoritsten. Nej. Hon har det direkt. Jag har ändå tänkt på vilken min favoritsten är. Mm. Men jag kan inte säga på rak hand såhär, det är den. Utan jag hade bara såhär, jag gillar den stenen. Jag gillar kanske den. Men jag hade aldrig kunnat säga bara såhär, den. Ja, precis. Då måste man vara riktigt into den stenen. Ja, exakt.
det då i kombination med att hon alltid beskriver hans ögon som en sten. Ja. Och hon verkar inte ha något emot heller när hon pussar hans kropp och fryser. Precis. Det är så obekvämt. En annan grej man får reda på är att Jasper är fucking awesome i Midnight Sun. Och det uppskattar jag verkligen Midnight Sun för. Att man fick reda mer på Jasper innan han var... Jag tyckte var en karaktär som är lite i bakgrunden. Mm. I alla fall fram till Eclipse. Nu vet man också att hans kraft är bra. Ja. Och Jesus. Inte att underskatta. Verkligen inte. Snygg också. Ja, snygg också. Ja. En grej jag bara skrivit. Edward är dålig på att ljuga. Det har vi snackat om. Mm. Men det var ett fact. Mm. Som jag tyckte man fick fatta ännu mer i mina isan. Och sen då. Carly och Charlie är OTP. I shit them so much. Samtalet. Ja, först, ja men det är några små grejer i Twilight som att Charlie direkt går till försvar när Bella nämner att folk tycker att The Cullens är konstiga. Mm. Och att han säger någonting om att Carla är en good man typ. Mm. Och sen då deras telefonsamtal. Mm. Och att hur starkt Charlie litar på Carla. När Carla säger att nej, men hon är här nere i Phoenix med vår familj. Ja. Och bara nej, stannar du där uppe och gör ditt polisarbete. En normal människa hade ju bara nej, jag kommer ju fan ner. Ja. Och Charlie bryr sig ändå om sin dotter. Så då måste han lita så starkt på Carla. Plus de är lite star-crossed lovers för att Billy är så emot Cullen. Så det är också lite så här, nej vi får inte. Så det är kanske de som är dem i Julia istället. Bella och Edward. Det här är något som har kommit upp nu. Det här tänkte jag inte när vi var små. Nej. Det här är nu, men det är confirmed. Ja, det kommer jag. Och sen sista grej. Carly är väldigt bra på att ringa folk. Han är bra på telefonsamtal. Mm. Mm. Det hade man ingen aning om i Twilight. Mm. Men hur han typ ringer Billy och bara, yo, vi kommer. Och sen när han ringer Charlie då och övertalar honom att stanna hemma. Ja, det går ju bra för honom. Om man säger så. Det går bra för honom, han är bra med telefonen. Och behöver man inte se hans nya face. Men det jag tycker ni verkligen ska ta med er är att Charlie och Carly borde bli ihop. Om jag också chippar dem så kommentera gärna här nere. Ja, och så kan ju då Renee och Esme bli ihop så de blir chippet Renee och Esme. Och ja! Sen blir det Charly. Perfekt, jag tror jag löste. Jag tror jag löste. Snyggt. Sen har vi lite slutgiltigt om båda böckerna. Fact nummer ett, de är skitdåligt skrivna båda två. Yep. Ingenting är bättre än den ena eller den andra. Nej. De är riktigt dåliga båda två. Två, Bella är smartare. Hon är mer intellektuell än vad det framstår. Alltså, hon är smartare än vad det framstår. När hon är med folk så verkar hon som den korkaste, mest korkade personen som helst. Ja. Men hon skriver jättebra essays och hon lever in i tid. Hon läser svårare böcker, alltså gamla klassiker. Hon är inte street smart, men hon är book smart. Hon är book smart. Ja. Hon är mycket mer intellektuell än vad hon visar för andra. Ja. Och hon är också smartare än Edward. Ja, och de försöker verkligen trycka ner typ Bella i böckerna. Ja. Men Bella är smartare än Edward. Mm. Och då Edward är ju dummare än vad han framställs. Ja, för han bara, jag är så smart. Jag är så bäst. Ah, jag är så cool. Och så bara, fast du har ju noll IQ här inne. Man sögs ut med blod. För när jag var mindre så tänkte jag alltid, Edward är cool, han har massa fakta, du vet, han har levt så länge, du vet, så här, han är så smart, han kan så mycket. Och Bella tänkte så här, hon verkar vara tråkig och blank och kan ingenting. Mm-hmm. Nu har det flippat. Ja. Helt ändras för mig. Jag tänkte nog ändå att Bella var smart för att läsa böcker och så. Men jag... Också, det som verkligen har blivit confirmat, dels att vi äldre läser dem och sen att vi läser mina sen också, är att Edward är ju en tonårspojke. I en manskropp. Ja, han är ju, alltså hans hjärna har stannat i utvecklingen. Mm. Så han blir fortfarande såhär småhårig och som såhär impulsiv och självisk och har liksom svårt att processa information. Mm. Och det är verkligen, det finns ingen annan förklaring än att hans hjärna inte hade utvecklats helt och den stannade vid 17. Det är det vi tror. Och att det liksom... Du kan lära dig en sak, men du kommer allting... All fakta kan komma in, men du kommer fortfarande processa allting som du var när du blev turnad. Ja, precis. Som en 17-åring kommer du reagera till allt. Exakt. Resten av ditt liv. Även om du kan liksom få in mer info. Mm. Så det är det vi har kommit fram till. Mm. Sen också, på tal om sexismen som vi pratade om innan också, och att Edward är ett creep. Mm. Så är det också så att... Inte bara trycker Edward ner Bellas känslor konstant, utan det är också så att han får det alltid att handla om sig själv. Mm. Och att Bella ska hålla sig safe för hans skull. Ja, inte för hennes skull.
ingenting för hennes skull någonsin. Nej, precis, utan typ om hon hamnar i trouble kommer han hålla henne accountable. Mm. Och det är inte bara det grejen jag säger till henne, utan också vad han tänker i Big Nice, att det alltid, det handlar inte om att han vill att Bella ska vara safe för att han älskar henne väldigt mycket, utan det handlar om att han inte vill bli ledsen för att förlora någon som han bryr sig om. Ja. Och det är inte hälsosamt för unga tjejer att läsa. Nej, det är hälsosamt för någon att läsa. Nej, nej. Men när man är yngre så är man så lätt påverkad av det man läser och ser. Mm. Det bara åker in och så tänker man att det är så. Mm. Och så don't question it liksom. När man är större kan man ändå ställa lite frågor. Bara, så, är det här verkligen, visst jag kan läsa det, men är det verkligen rätt? Men, ja, men om du växer upp med att läsa sånt, då kommer ju det vara det du tycker är normalt. Ja, det är. Så, även om ni älskar Twilight, eller om ni bara älskar gamla klassiker, läs lite av allt möjligt, för då kommer ni få bredare perspektiv. Och sätt på Buffy, och slåss mot vampyrer. Och The Vampire Diaries. Badass. För hon, Ian Somerhalder är redigt snygg i det. Jag bara, det här är en feministisk show med starka kvinnokaraktärer, och Josefine bara, han är snygg. Han är snygg. Om ni är team Steffen så kan ni bara dra, säger jag, för team Damon är det som gäller. I'm sorry. Och sista nu då, innan rappen. Okej, jag har en kommentar som inte har något riktigt med det att göra. Jag har gjort en upptäckt. Först när jag kom på att jag vill bara nämna upptäckten vi gjorde typ för några avsnitt sen, som jag tyckte var väldigt bra upptäckt, att antagligen borde jag vampyrer i vattnet. Om ni inte har sett våra gamla så vill jag bara säga det finns definitivt vampyrer som lever som mermaids, för de är fullt kapabla till att öppna sin kropp. Men min nya upptäckt är, i senaste avsnitt tror jag att jag nämnde lite om att typ Stephanie Meyer skrev i princip bara typ att hennes man var kapabel. Hon skrev ingenting om att hon älskade honom någonting. Så jag gjorde lite research om hennes familj, och min upptäckt här är att hon har tre bröder. Okay. Vet du vad de heter? Nej. Nej, ja, vad heter de? De heter... Okej. Okay. De heter Seth, Paul och Jacob. Yeah! För att hon beskriver själv hur... Det här är en dröm hon hade. Och att hon säger ju hela tiden att Bella är ett namn hon skulle döpa sin dotter till. Hon nämner också hela tiden att liksom, mycket av Bellas erfarenhet är hennes egna. Och typ hur hon har skrivit så här på sin blogg att jag var inte cool i high school, allt ändrades när jag kom till college, och det är exakt samma sak som hände för Bella, hon var inte cool och sen blev hon cool. Och det är så uppenbart när hon pratar om, man ser henne prata om Twilight, och man läser att hon tror att hon är Bella. Så då drömde hon ju den här scenen om att hon är kär i Edward, men hon fick in Jacob på ett sätt också, och Jacob är hennes bror. Kan det ha allt ha triggats för att hon har incest med sin bror? Alltså, jag ska inte... lyfta någonting, här, men det finns ju vissa stereotyper om hormoner. Ja, att de är incest och så. Ja, lite. Ja. Och så, jag vet inte. Men alltså grejen är att det är fine att honra någon man känner genom att döpa dem. Absolut. Så sätt på, visst. Men ska du döpa ett av the main love interests till din brors namn? Mm, nej, kanske inte. Håll dig borta från det. Håll dig borta från det. Nej, jag tyckte det var väldigt roligt. Och det är också så att hon har ju två söner. Ja. Och en heter ju... Seth, va? Ja, jag tror det. Seth och Ella heter de väl. Jag får mig i alla fall att hon har två söner. Mm. Och en har en karaktär döpt efter då. Seth. Ja. Men det kanske inte var efter hennes söner nu, utan det kanske var efter hennes bror. Ja. Som också heter Seth. Men jag tror att hennes andra son heter Ella. Och det finns väl ingen karaktär som heter det. Inte det. Så det är också så här, why? Har du någon favorit? Ja, exakt. Du har uppenbarligen favoritbror, men... Ska vi det? Det är det vi har att säga. Det är det vi har att säga. Det är väl det hela vi har att säga om Twilight och minnesen och hela vår resa genom det här jobbiga skiten. Men vi har en sista grej som vi måste båda två berätta om. Våra, vem vi är teamade till. Okej, okay. Jag... om du är team Jacob eller om du är team Edward. Ja! Jag, när vi var små, när vi var då, alltså vi älskade ju Twilight och mycket tillsammans, och det var så här, vi fangirlade så hårt och vi pratade så mycket om det. När jag var liten, 11-12, då var han så här 100% team Jacob. Han var såklart snyggast, nummer ett. Han var så varm och gosig, och du vet så här, åh, han ser så bra ut, alltså gullig ansiktet, du vet så där. 100%. Sen så kommer man upp till så här 13, 14, 15. När man bara, okej, okay, nu har jag fattat att det var inte okej okay att kyssa Bella mot hennes vilja. Det gjorde honom lite äcklig. Mm. Och så här, nej, alltså han har försämrat sig mina ögon. Och då var jag så här bara,
Edward, som gentleman, du vet, så här. Åh, vad vacker och han är inte lika snygg, men alltså goals liksom, tänkte jag. Sen nu då, sen under perioden mellan där har jag varit här, oh, jag bryr mig inte så mycket. Jag var både team Jacob och team Edward. I don't care. Jag var mest team Jacob, alltså jag hade kalender där jag limmade på en bild på Jacob och allting möjligt. Och nu är jag verkligen så här, absolut inte team Edward. Han är ett creep. Absolut inte. Och team Jacob, alltså nej, han är fortfarande, man ska inte kyssa någon åt någons vilja, nummer ett. Men han är ändå musik, tycker jag. Han verkar som en stand-up guy. Okej. Det här är inte för Jacob. Edward, det här är för Rosalie, bara så alla vet. Ja, för det är så kallad för oss. Ja, det står inte Edward. Okej. Jag kan säga att jag var ju helt stört kär i Jacob. Jag har den här dockan. Jag hade allting med Jacob. Men jag var inte team Jacob. Jag ville att Bella skulle vara med Edward och jag skulle få Jacob. Ja, det är sant. Och jag tänker också ur vad jag själv vill ha. Ja, perspektiv. Ja. Okej. Okay. Ja, men då... Ja, men då blir jag förvirrad. Alltså, jag ville att Bella skulle vara med Edward. Jag ville vara med Jacob. Senare så ratade jag totalt Edward och tyckte, gud vilken... douchig man. Du vill inte ens att han skulle gå upp med Bella? Inte riktigt. Jag insåg att han var en gammal. Jag tyckte att han var gammal. Typ. Och då tyckte jag Jacob, sen blev jag lite äldre och insåg att alltså Edward respekterar i alla fall Bella och hennes vilja. Jacob pushar på totalt. Och har ingen respekt alls för vad Bella säger. Och jag håller fast vid det fortfarande. Att Edward är ett creep som beter sig jätteilla och är självisk och manipulerar Bella i princip. Men Jacob, han respekterar Bella, det är inte Jacob. Ingen av dem är bra, jag tycker Bella ska gå med Angela. Men en grej som jag har tänkt på också nu, jag såg ett scen på YouTube, är att jag klipps när Jacob pussar Bella. Och jag vet inte hur det här utspelar sig exakt i boken, men i filmen så kommer de hem typ. Eller de möter Edward och Edward är skitarg. Och de typ står och slåss utanför Bellas hus. Och Edward säger ingenting om att så här, du pussar henne. Utan han säger du pussar henne mot hennes vilja. Alltså nämner han inte sig själv vid scenen. Och det är verkligen såhär, hans problem med Jacob är att han pussade Bella mot hennes vilja. Inte att han pussade henne hans flickvän. Jag vet inte, jag gissar att det är annorlunda i boken. Men det var väldigt bra och det fick mig också bara såhär. Edward igen då. Om man måste välja någon, Edward. Jag säger Jacob. Men om jag själv ska välja någon, ja, då kanske ändå hade varit Jacob, han är varm. Ja, men jag gillar den där varma, mysiga. Han ser så trevlig ut. Så Robert Pattinson ser lite mer rough ut. Ja, men ja, och han ser ju konstipirig ut konstant. Jag vill ju verkligen vara någon av dem. Nej. Men jag föredrar också en varg mot en blodsugande monster. Sten. Mot sten. Ja, sten. Precis. Idag, nu när vi läst Minutan och Twilight, och nu har vi inte läst New Moon, Eclipse och Broken Dawn. Nej. I den här åldern. Fast alltså, om vi börjar skriva om Twilight så är Jacob knappt med. Och i de här böckerna så är han lite pojke. Ja, men därför gillar jag Jacob mer. Nej. Nej, men alltså... Men än så länge har Jacob gjort någonting fel. Absolut inget fel. Men jag var också team Jacob riktigt hårt. När jag var liten. Jag kan inte riktigt släppa det. Så att om någon skulle fråga mig, är du team Jacob eller team Edward? Då säger jag team Jacob. Det är inte jag. Jag tycker att Bella har valt Edward och får vara Edward. Medan jag själv tar valt. Jacob. Ja. Men jag vill inte ha någon av dem. Nej. Jag vill ha en mänsklig kvinna. Kanske jag hade kunnat. Alice, nice. Hon är jag gillat. Men hon är lite freaky också, eller lite så. Ja, hon är lite kul. Ja. Henne hade jag kunnat tänka mig. Men samtidigt tycker jag att hon och Jasper är söta. Så jag tycker att Angela. Precis. Hon är lite för lik mig egentligen. Ja, jo. Men det blir jättebra tror jag. Då har vi Angela och Olivia. Och jag då tar gärna Emmet faktiskt. Så att Emmet och jag sitter bra ihop. Eller Jasper om vill bli lite mer kinky. Men om du ska bryta upp en relation här nu, ja, så tar jag hellre Alice och bryter upp en relation. Bryter upp? Om du tar Emmet så dumpar du. Ja, okej. Men vi bryter, för hon är ihop med Hannah Bent. Ja, det är sant. Okej, men om jag skulle välja en karaktär från hela serien,
då väljer jag Emmett. För han är så rolig, han är så gullig, han har inte gjort mig något personligen. Jag bara känner att det funkar bra ihop. Ja. Alltså, gift dig med mig, kom igen. Ja, det här funkar inte. Ja. Ja. Eller om man ska vara lite spicy så kan jag ta Jesper. James. James. Nej, men lite spicy så kan jag ta Jesper. Men nej, Emmett är min hobby. All time. Jag har valt Alice. Mm. Sen tycker jag att hon som spelar Victoria är extremt attraktiv. Ja, men det är hon. Men... Alice tror jag hade passat bättre med. Jag tror inte jag hade passat med någon som skapar en hel jävla armé av nyfödda vampyrer för att döda en tjej. Nej. Är lite för mycket commitment för min del. Ja. Så Alice tror jag blir lite bra för mig. Ja, och jag vet för mig. Ni får jättegärna kommentera vem ni har redan ihop. Men jag tänkte bara nu. jag tror att Jasper hade passat ännu bättre för mig egentligen. Ska du gå från den här kvinnan? Jag vill ha Alice och Jasper, vi är ihop alla tre tillsammans, ja. Jag är nöjd och så. Det blir skitbra. Det blir skitbra och du får Emmett. Ja, det blir bra. Vi kan ditcha Rosalie. Okay. Om man ska tänka som att hon är i både Midnight Sun och Twilight, så är hon inte så jävla rolig. Så nej. Då kan vi lista henne. Ja. Jag och Emmett rymmer och har en sexpakt någonstans. Oh god. Vi säger så. Det är en rap. Kommentera gärna vilken karaktär ni hade velat lega med eller bara vara ihop med här nere. Eller lega med. Vill jag lega med så har jag aldrig vet att lägga i sanghalmen. Jag var inte beredd på det, jag trodde du skulle säga att du blev ihop med, men du gick rakt på. Nej, men alltså sen kommentera vem ni vill ligga med, vem ni vill bli ihop med och vem ni vill döda. Där har vi det. Kommentera, likea, subscriba. Kommentera jättegärna då om ni vill att vi ska fortsätta, ja. Annars hur gör vi inte. För vi gör det jättegärna. Ja, men vi kommer inte göra det om vi inte ser att folk tittar, för då nej. Känner vi att... Då kanske vi gör det privat, alltså. Privat, eller så kanske vi gör det när Nimodeboken kommer ut, den nya. Men ha det så gött! Älskar ni oss så älskar vi er. Farväl! Hejdå! That's a wrap!